vara på borta på grund av förkylningar och liknande, så vi har inte kanske kunnat träna med full trupp, men idag var några stycken tillbaka så vi har kunnat höja kvaliteten och intensiteten i träningarna och försöka göra en riktigt bra match mot AIK på söndag. Det är svårt att säga, det finns ingen fråga om att det inte var liksom rätt inställning eller att jobbet gjordes, för det tyckte jag att vi gjorde. Men vi fick ju en skada på Bea, så det var tre stycken som fick byta positioner, så det kan ju ha någonting med det att göra att vi blir lite skakiga på grund av det. Men det lära sig och ta med sig det och försöka se till så att det inte händer igen helt enkelt. Bara att det är ett derby motiverar otroligt mycket, så vi har laddat upp bra inför veckan här och ska göra en grym prestation och ta revansch på och söndag. De kommer ju från alltså ett bra förra året i elitettan och tog sig upp till damallsvenskan. De har säkert ambitioner att de ska vara kvar här. Men jag hoppas att vi kan visa och vägleda matchen lite grann och sätta tempo på matchen och att de inte hinner med det riktigt och spela ut dem på det sättet. Nej, men det betyder jättemycket. Speciellt alla derbys ska vi försöka liksom vinna till 110%. Och såklart så är det skönt att ha med sig en vinst inför seriepremiären som snart drar igång. Så vi laddar för fullt och ska ta 3 poäng på söndag. Det har varit lite sjukdomar både hos mig och andra i truppen, så att det har varit lite segt, men också lite sådär, lite mentalt slutkörd är man efter en sån prestation och match, så men det är bara att gå vidare från både cupen och det är nog att satsa mot söndag och matcherna som kommer innan allsvenskan drar igång. Nej, men det är att höja lägstanivån lite. Vi hade en väldigt bra spel mot Hammarby, spelade då mot Häcken mot här. Riktiga topplagen, har haft en jättefin match mot Örebro tidigare i försäsongen, så att höja lägstanivån och har man inte den tekniska dagen att man har ett grundarbete som är bättre än vad det var på lördagen i alla fall. När det är derby så blir det alltid tuffa matcher till att vi är närvarande och att vi vill jobba i alla situationer. Det ska bli jättehäftigt, alltså det är alltid coolt att de flesta upplevelserna blir de första upplevelserna nu under våren, så att det ska bli det är motivation bara det. Sen att inte vi kan gå vidare i cupen, det är en sak, men att bara få möjligheten att spela en sån häftig match, det är bra.